Varför tror du att det är så många som igen fastnar i, alltså i om man tittar bara rent utvecklingsmässigt då? För jag ser ju många föreläsare, och som du säger, det finns ju många som också har varit duktiga. Alltså de hade sin storhetstid lite så, men någonstans ser man att nej, det är på repeat liksom, det händer inget. Och med dig får man ju nästan springa för att ens komma i kapp. Om man har varit ifrån ditt, alltså ser man inte dig på 6 månader i sociala medier, så är det ju, det är natt och dag emellanåt. Vad är det som gör att många fastnar, tror du, i den utvecklingen, om man ser det rent så? Snabba svaret, lättja. Det är väl så, att man vill inte utvecklas. Man, om man tar föreläsare då, så hittar de ett material som funkar väldigt väl. Sen kör de det materialet under lång tid, så blir det ännu bättre. Man finslipar under vägens gång.